prisbelönta ekonomijournalisten Carolina Neurath är aktuell med sin andra spänningsroman. Och den kretsar kring de snabba pengarna i snabblånevärlden och en kidnappning och mycket annat. Boken heter Gränslösa och jag säger god morgon och välkommen till Carolina Neurath. God morgon, tack. Hur mår du idag? Jag mår helt okej. Lite förkyld. Okay. Ja, men du är vi två. Ja, men jag har förstått det. Ja. Grattis till din andra spänningsroman, Carolina. Tack. Beatrice Farkas är alltså tillbaka, back in business. Precis. Hon är lite snällare nu tycker jag. Ja, men precis. Lite mer mänsklig, eller hur? Ja. Jag känner också det. Men fortfarande är hon ju ganska hård i sitt yrkesliv, eller som yrkesperson ändå. Ja, verkligen. Vad kommer det därifrån då, att hon har blivit lite, fått lite så mjukare hörn? Nej, men jag tror bara att hon... Alltså, hon har blivit lite mer, vad ska man säga, hon har ju fått lite fler brister också. Alltså, jag menar, hon kan gå ut och bli berusad inom mig och bli bakis på jobbet. Men samtidigt är hon ju fortfarande... Det var kille. Precis. Mm. Men hon är ju fortfarande väldigt fokuserad på den här uppgiften att avslöja bolagen. Hon är ju väldigt orädd och tar ju höga risker för att få fram de uppgifter och de intervjuer som hon behöver. Mm. Den handlingen kretsar ju kring snabblånevärlden. Det börjar med ett företag som vinner det fina entreprenörspriset, grundat av två killar. Och det är där boken tar sin början. Vi kan väl avslöja att det blir en kidnappning också. Men det kan snart. Vi göra, för det framgår ju ändå på baksidan. Så jag tänker, det får man väl ändå prata om. Men precis, det är, och det är Beatrice som ska granska det här snabblåneföretaget som siktar in sig på personer med väldigt svag ekonomi, alltså utsatta personer, och ger väldigt hög ränta till de här personerna. Och det är två tidigare handelskillar som driver det här bolaget och som är extremt hyllade och som du säger får pris och så. Mm. Och sen nej, men så bestämmer hon sig för att titta på det här bolaget och vad de faktiskt håller på med. Och se att bland annat de planerar att flytta bolaget utomlands för att undgå svenska lagar. Och, och mitt i allt så blir alltså en av killarna också kidnappad. Mm. Och ett ganska plågsamt och dramatiskt människorov som det handlar om. Verkligen. Vad fick du idén till det här? För din tidigare spänningsroman, den handlade ju om en bankkrasch. Mm. Och man kunde ju liksom se paralleller till, till händelser som har hänt. Riktigt så att säga. Vad fick du idén till det här? Men det ska man säga att just här med kidnappning så var faktiskt att jag satt på ett plan på väg till Mexiko och lyssnade på en P3-dokumentär och hörde om kidnappning som jag tyckte läst så himla. Var det om Ulrika Bidegård kanske? Nej, det var med Uppsala studenter. Uppsala, men däremot har jag lyssnat på Ulrika också. Ja, man tänker det. Precis, sen har jag lyssnat på massa olika kidnappningshändelser också som det gjorts dokumentärer om. Och blev väldigt, så jag tyckte det var väldigt intressant och spännande och var hemskt. Samtidigt som jag menar, träffat personer i näringslivet, och jag vet att vissa är en person i näringslivet vars barn har blivit kartlagd. Och det är ganska, det finns ju ändå ett hot mot vissa personer i näringslivet. Samtidigt så är jag inspirerad av mina egna granskningar också. Mm. Precis som min tidigare bok var inspirerad av en tidigare bankkrasch, så är det här också lånat av granskningar som jag gjort i verkligheten. Jag har ju granskat snabblåneföretag ganska mycket under flera år och tittat på de här bolagen. Så jag kunde använda mycket av det som jag har hittat i verkligheten i boken. Mm. Så hur nära sanningen ligger det? Jo, men det ligger väl dels, alltså en del saker är väldigt nära plockade från, alltså från verkligheten. Allt ifrån mejl som jag har fått från läsare som nästan är identiska med det i boken. Och hur saker som folk har skrivit om mig på Facebook, alltså den så här motreaktionen man har fått när man har granskat, nästan också direkt plockad från verkligheten. Mm. Så det finns väldigt mycket likheter. Och jag skriver ju också om just det här om att Kronofogden också är med, så svenska staten är med och hjälper de här bolagen indirekt. Och det är någonting som jag kan bli så lite irriterad på i verkligheten, som jag också känns som en möjlighet att lyfta nu i en spänningsroman. För det här är ju verkligen en roman som är tanken att nå ut väldigt många som egentligen vem som helst kan läsa utan att man läser ekonomisidorna i vanliga fall. Ja, för det är ju liksom en bladvändare och en spänningsroman. Mm. Men man anar ju också att det finns ett budskap där. Vad är det du vill få fram där då? Nej, men det är nog just det, bland annat i alla fall, att man alltså, tänker på de här, alltså, lyfta fram de här bolagen som så aggressivt, eller med aggressiv reklam och marknadsföring siktar in sig på personer som egentligen inte klarar av att ha lån. Och så får de väldigt hög ränta, och inte sällan har de här bolagen också kopplingar till egna inkassobolag som man tjänar extra mycket på de här utsatta personerna. Och just det där problemet vill jag väl lyfta, men samtidigt ska det vara liksom inom spänningsgenren. Mm. Vad är det du kan göra i romanform då, som du inte kan göra i dina reportage?
Nej, men det man kan göra i romanform är ju bara ta ut svängarna lite mer och blanda lite. Allt behöver inte vara så himla korrekt, alltså, i handlingen, och det behöver inte vara 100% ha hänt i verkligheten. Och där kan, utan man kan ju ta ut svängarna lite mer, och det är ju, ja, det är ju en större frihet. Mm. För att mitt vanliga jobb handlar ju väldigt mycket om att bara allt ska vara 100% faktabaserat, men det kan man ju, ja, ta ut svängarna lite mer. Ja, men det är härligt. Mm. Hur har du utvecklats, tycker du, som författare? Jag tror att jag har blivit kanske bättre på att skildra, att just gestalta och just de här, ja, få fram karaktärerna på ett annat sätt. Alltså mer verklighetstrogna. Och just det här att alla karaktärer också har lite olika, ja, men brister, och att kanske ingen är heller 100% ond, till exempel, när huvudkaraktären, som faktiskt finns lite djup i karaktären, ja, också. Lite nyanser. Hur mycket av dig själv är det i Beatrice nu då? Den här ekonomijournalisten som tufft granskar i boken. Jo, men det är klart att det finns likheter, och mycket av det som hon upplever har jag också upplevt. Och i den här boken så blir hon ju också själv mer ifrågasatt. Hon blir granskad, hon blir hotad. Och uthängd i inlägg på Facebook. Ja, men precis. Och det, vissa, och det har du varit med om. Ja, men vissa av de sakerna. Så sen så blir det på ett annat, lite hårdare sätt mot henne här. Att det är mer liksom dödshot och så i boken, kan man väl avslöja. Medan jag i verkligheten kanske mer utsätts för stämningshot. Och att många det tycker jag blir vanligt, att man tar in advokater och man tar in mullvadar. Som jag har blivit, till exempel, smygfotad vem jag pratar med. Och lite sådär. Såna saker som... Det har du varit med om. Ja, precis. Som händer mer i verkligheten. Hur hanterar du det då? Nej, men det är klart att det kan vara jobbigt. Man måste bara tänka på att man bara fokuserar på uppgiften och försöka att slå bort allt sånt där. För det är sånt som kommer mer och mer. Att det blir hårdare, de blir mer offensiva och hårdare motangrepp. Ja. Är det något som driver dig att jobba hårdare? Ja, men kanske. Jag tänker väl i alla fall att jag inte ska ge mig bara för att de har den typen av metoder. Att man inte får bli rädd eller ge upp bara för att de liksom vässar sina metoder. Ja. Så tänker jag nog. De kommer inte åt dig. Nej, precis. Det är bra. Mm. Och om det blir film nu då? Jag läst att du ändå har någon sån dröm. Eller det har väl alla som skriver den här typen av böcker? Ja, eller den är faktiskt... Alltså, optionen till min förra bok är ju såld för att den ska bli film. Ja, sen måste det liksom... Sen är det mycket långa processer. Processer. Ja, men precis. Och det är samma sak med den här boken också. Det är redan många producenter som har hört av sig och vill göra filmen här också. Men, och vem spelar då dig? Förlåt, Beatrice. Ja, precis. Jag tycker det vore kul med lite olika Happy Young Kell, har jag tänkt på. Jaha, jag tänkte mer Hollywood liksom. Jaha, det tänker jag. Ja, såklart. Jag tänker Sverige. Moa Gammel, som är min kompis, jag också har tänkt på. Ja, det finns och många. Hollywood då? Vem skulle möta då? Kan vi inte bara ta Alicia Vikander? Ja, men är det klart. Jag har aldrig svarat någon gång mina tid. Jag tänkte skulle jag komma på någon ny, för jag svarade förut. Har du gjort det? Det visste jag inte. Jag tycker bara att det är klockrent. Jo, det är klart det skulle vara Alicia Vikander. Hon skulle göra det så bra. Ja, verkligen. Hon skulle göra Beatrice rätt. Det tror jag också. Tack så mycket, Karolina Norrath, lycka till. Tack snälla. Mm.